Hej allihopa och välkomna till ännu en video från Gör dig själv instruktioner. I dagens video så ska jag visa er hur ni kan göra ett eget bokomslag. Lite ovanligt projekt men jättebra. Speciellt om man ska ge bort en bok i present så kan det vara lite kul att göra ett sånt här personligt egendesignat bokomslag. Just min variant här har jag valt att göra i en mocka imitation, men ni kan givetvis välja ett vanligt tyg, gärna någon form av mögeltextil så att det blir någonting som är lite kraftigare. Jag har dessutom valt att göra även ett foder, alltså en insida, och en bård i ett mönstrat tyg. Så förutom mina tyger så har jag en tygsax och knappnålar till min hjälp, givetvis symaskin och tråd. Och sen även boken som vi ska ha omslaget till. Så givetvis anpassar vi ju storlek och form efter den boken som vi ska slå in så att säga. Så jag har en ganska tjock bok här för att det ska bli enkelt. Och principen är ungefär densamma som när vi slår in våra skolböcker i bänkpapper. Så exakt samma sak, förutom att vi såklart ska sy. Så vi kan lägga ut båda tygerna samtidigt nu när vi ska mäta runt boken så att säga. Så jag har min mocka-imitation här som är i en senapsgul färg. Och sen har jag ett annat, också gult eller guldgult tyg här, mönstrat. Ett vanligt, lite tunnare bomullstyg. Och sen har jag även den här bården som är någon form av blommönster eller lite tapetmönster nästan. Och då ska vi se, nu öppnar vi upp boken här. Så ni tänker er här att man ska vika in. Så hur mycket ni vill ha, det beror ju dels på smak och sen också tjockleken på boken. Man vill gärna att det ska vara i harmoni med hur stor boken är. Ner till och upp till dock så rekommenderar jag 1,5 cm. Det räcker, det kommer att bli sömsmånen. Och sen på baksidan här i bokslutet kan man faktiskt välja att göra lite tjockare om man vill. Speciellt om man vill använda den som bokmärke sen när man läser boken. Så den här bården är frivillig, men jag kommer visa hur jag gör ändå. Så jag har en bit som löper på utsidan som är vågrätt. Sen har jag även en lodrät bit som jag vill ska sitta på insidan av bokryggen. Och som sagt, den kan man även använda som bokmärke senare. Så ni klipper ut dem, vi lägger dem dubbelt. Så välj bredd, ta till exempel 10 cm blir lagom. Och sen försvinner såklart sömsmånen. Och se bara till att längden är lika lång som bredden respektive längden på själva huvudstycket här. Okej, så vi börjar här med att sy fast den här. Den här är lite smalare för den behöver ju inte vara dubbel. Så jag har bara vikt in kanterna, strukit och syr fast med en vanlig raksöm. Den här andra däremot vill jag ju att den ska vara dubbelvikt så att säga. Eftersom jag ska kunna sticka in boksidor där och använda den som bokmärke. Så att man kan markera var man är. Så här har jag alltså en bredare då, så den är dubbelt så bred som jag vill ha den, plus sömsmån. Sen syr jag längs med långsidan och sen vänder vi rätt på den här. Det behövs nog ingen säkerhetsnål för den är ganska vid, så det räcker med en penna här som hjälp. Den är inte speciellt lång heller. Sen när vi vänder rätt på den här så vill vi gärna ha sömmen så att den är liksom i linje med där vi viker. Och det är ju så att den såklart för att den ska försvinna och plattas till. Har ni ett strykjärn till hand så kan ni nu använda det för att pressa det här ordentligt platt. Men vi kommer dessutom att sy en söm på vardera sidan här. Den ena är ju för att hålla ner tyget där vi har sömmen. Och den andra gör vi bara för att det ska se symmetriskt och harmoniskt ut. Så sy så nära kanten som möjligt, alltså 1 mm.
Okej, så nu har vi vår första bordbit här i det här medaljongmönstret som är fastsydd på bredden. Nu ska vi bara markera här så att vi vet var vi ska vika så att säga. Så vi klipper små jack här. Och tänk på att öppna upp boken så att den är liksom helt öppen. Och det är så vi måste mäta ut bredden. Vi kan ju för då blir det liksom... Det här vet ni ju om ni har slagit in böcker i papper. Men man måste ju se till att det är tillräckligt... med tyg eller papper för att man ska kunna stänga boken. Det kommer ju liksom att behövas lite mer då när man liksom... Och det blir, då blir det lite över. Det blir lite löst när boken är öppen så att säga. Så se till att tänka på det när ni mäter ut tyget här. Sen placerar vi även den här blivande bokmärket. Och nu lägger vi alltså rätsida mot rätsida här. Så vi har redan mätt ut och klippt ut. Vi har mätt ut de här jacken som markerar var vi ska vika in och sy sen. Runt bokryggen. Eller runt, förlåt, framsidan och kanten på framsidan och baksidan. Så rätsida mot rätsida. Och nu har jag de här bord. Den ena är ju redan påsydd. Men den här som är lodrätt. Den kommer jag att sy fast nu i samma veva. Så den ligger på insidan här. Så se till att nåla fast den bara. Så att inte den råkar glida iväg. Och hamna fel. Sen ska vi alltså sy en rak söm runt hela vägen här. Och väldigt viktigt som vanligt. Att vi lämnar en glipa. Så att vi kan vända rätt på det här. Och lämna gärna lite större glipa, alltså ungefär 10 cm, för det blir väldigt, väldigt pilligt om den är för liten. Så hellre för stor än för liten. Sen klipper vi bort det överflödiga tyget i hörnen. Och det är för att det inte ska bli buckligt, vilket det kommer bli om det är en massa överflödigt tyg där. Man sen vänder rätt på den här. Nu har jag vänt rätt på den här och eftersom mitt ena tyg eller det här mocka materialet är lite tjockare så ser det nu lite bulligt ut här. Och det motverkar vi som vanligt med min favoritmetod här som är frivillig men som jag rekommenderar. Och det är ju såklart att man syr en söm hela vägen runt. Givetvis kan man stryka, men det är inte så lämpligt då i mitt material här. Men om ni har använt er av ett vanligt tyg så kan ni även stryka med stryken. Jag tycker att det blir snyggt och harmoniskt med en söm dock. Så nu har vi ett enda stort stycke här. Vi har ju fortfarande de här små jacken som markerar var vi ska sy. Så det här ska den liksom gå runt framsidan på boken. Så här viker vi in och här ska vi sy en vanlig rak söm. Och den syr vi då precis på den existerande sömmen här så att man slipper se den. Så den kommer att bli osynlig och smälta in i den sömmen som vi precis gjorde. Så vi gör samma sak då på både överkanten, underkanten och samma sak på baksidan. Och här sticker vi då in den första sidan. Samma sak på baksidan och sen har vi även det här bokmärket som är fristående så att säga. Och som gärna får vara lite extra så att det får plats med. Om det är så att man har en tjock bok så vill man ju kunna sticka in tillräckligt mycket sidor så att säga. Även om man är i till exempel mitten på boken. Att de får plats. Så ja, så enkelt var det. Superenkelt. Och som ni ser... Jag tycker att det blev jättesnyggt med det här mocka-imitationen. Men som sagt, välj gärna ett vanligt tyg, men gärna någon form av möbeltextil. Det passar väldigt bra till just det här projektet. Det var allting för dagens video. Tack så mycket för att ni tittade. Ge mig gärna en tumme upp. Glöm inte att prenumerera och vi ses nästa gång.